My new number 10 is gonna flip you to the moon. Singing la la out loud and we bring Newcastle brew. La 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 la. Jag kör ju hyllningslåtar till min favoritklubb Newcastle. Okej. Okay. Och just den här har slått 10 miljoner streams nu. Wow. Mm. Du skulle inte kunna göra någon sån om Liverpool eller?